kämpa bra ihop. Jag blev förbannad och beten. Här måste det varit. Va? Här måste det varit. Ja, jag la den. Ja, men kan vi inte bara få den? Snilla. Ta en till. Kolla, ta en till. Skit i den. Bara fixa på den. Nej. Håll kameran, mannen. Filma. Ska jag filma? Jag har fått en gädda. Var är den? Där kommer den. Ska ni ta hem den eller ska jag släppa den? Hem. Ska jag då? Alltså, jag är faktiskt bäst. Mannen? Ja? Vem av er tar håren? Jag kan... Filma nu. Filma nu när den kommer in. Ja. Jag filmar. Kolla, mannen. Kolla! Och kolla vad jag fångade. Fattar ni? Kolla. Jag vet inte om ni ser. Ja, men herregud. Ja. Vem är det? Nu får du... Jag blir inte så när du säger. Ja, men pappa, jag vill... Jag tar hålen nu. Okej. Okay. Men vi, det är min, eller hur? Shit, man. Det är gammel jävla. Ta det lugnt. Slip inte. Alltså, du gör bäst, eller hur? Ta den framifrån, kan du inte göra det? Alltså, jag har fångat en gädda, fattar ni? Fan, vilket vatten. Filma den, det gör du. Kolla, ta och filma den här. Shit, alltså, det här är sjukt fett. Alltså, släpp den lina, eller? Akta man. Nej, men jag, alltså, jo, nej, men jag är rädd för tafsen, vet du. Tafsen är skit. Ja, men jag... Det är jag som håller in. Ja. Dra in den lite. Nej. Ta bort tången då. Visst är jag grym? Hela hoven är ju för fan. Ja, men det ska vara så. Herregud, jag kommer dö. Nej, men vad fan, wow, jag har fångat en gädda! Åh, fy fan, vilken bjässe! Det är väl den större än dig? Ja, det är mycket större. Åh, satan, vilket as! Jag är så himla nöjd! Stoppa filmen då. Okej.